IT-säkerhetspodden presenteras i samarbete med Nordlo. I dagens avsnitt av IT-säkerhetspodden har vi Kaja Narum med oss. Kaja jobbar på IBM som Security Service Leader i norra Europa. Nyligen släppte hon och hennes kollegor Threat Intelligence-rapporten X-Force. Ja, rapporten analyserar och identifierar de största hoten just nu. Det ska vi prata om. Men vad som kanske sticker mer i ögonen är det faktum att Kaja ser att Sveriges cyberförsvar har halkat efter vårt kära grannland. Så vad är det som Norge gör rätt? Och hur ska vi i Sverige komma ikapp? Det tänkte vi landa idag. Du lyssnar på det 173:e avsnitt av IT-säkerhetspodden. Jag heter Mattias Jadesköld och bredvid mig sitter naturligtvis Erik Salitis. Och med oss har vi givetvis Kaja Narum som ska reda ut allt det här tillsammans med oss idag. Välkommen, Kaja. Tusen tack. Så. Härligt att vara här. Ja, det är kul. Ja, vi fick köra remote. Du hade lite problem med flyg. Du har rest runt lite sådär. Så att, vi tar det via... Sen heter hon väl Narum, inte Norum, va? Alltså, jag Norum. Du tänker på Tore Norum. Ja, precis, Tone Norum. Men det är en annan norsk. Kan du berätta lite om din roll på IBM då? Absolut, så kan jag det. Jag jobbar som du sa, Security Services Leader. Och det betyder att jag är ansvarig för det vi gör inom tjänster, för att översätta services till tjänster på svenska. Det är allt ifrån hur vi levererar managerade tjänster, konsulttjänster, hur vi säljer, hur vi gör en arkitektur på en lösning, hur vi skannar av marknaden, vad är det som händer, vad säger våra kunder, konkurrentanalys, hur kan vi sälja mera, så egentligen driva en affärsverksamhet. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Men om vi tar lite konkret då, om till exempel en av era stora kunder drabbas av en allvarlig säkerhetsincident, vilken, har du någon roll då i ett sånt arbete? Ja, om en av våra kunder, oavsett vilken kund, som, om de blir drabbade av en säkerhetsincident och vi har en leverans på, till dem, det är min roll som ett eskaleringspunkt. Så de eller kunden kontaktar då mig, och så har vi en struktur internt där jag informerar rätt personer internt, och så sätts de i arbete, och då vet de vad de ska göra beroende på vad är säkerhetsincidenten. Och ofta så vet man ju inte exakt vad det är, och då är det ofta en form eller en typ av konsulent som åker ut till kunden och börjar ett hjälpande arbete. Mitt roll är att se till att rätt personer kommer på plats oerhört snabbt. Ja, just det, jag förstår. Jag tycker det är lite coolt med konsulent. Det är, för svenska säger vi konsult, eller hur? Mm, just det. Ja, du får lära dig lite norska. Ja. Ja, det är svårt med att det heter ucke istället för vecka, liksom. Men annars är det ganska nära, eller hur? Ja, det finns ju några ord som lurar en. vi ska väl... jag har ju tjuvkikat lite på din profil här också. LinkedIn-profil, då, Kaja. Och du har ju några år i IT-säkerhetsbranschen. Kan du inte berätta lite hur det här intresset började? Åh, ja, gud, det känns som att jag har jättemånga år i säkerhetsbranschen. Det känns som plötsligt att man, åh herregud, hur länge har jag varit här egentligen? Det kanske, men, man inte får säga, det kanske är lite fräckt att säga så kanske. Ja, nej, precis. Nej, absolut inte. Det tycker inte jag. Jag kom in i säkerhetsbranschen bara av en slump. Mm. Jag hade ingen planer om att komma in i säkerhetsbranschen överhuvudtaget, eller IT vill jag ju påstå, var långt därifrån. Så när jag var klar på universitetet, då ville jag bli en finansanalytiker och jobba på en av de stora bankerna i London. Tyvärr, det fick inte jag. Och då var jag tvungen att ta en temporär jobb, jobba som en vikar. Då fick jag ett vikariejobb på ett bolag. Ett fantastiskt bolag, ett litet säkerhetsbolag rätt utanför Oslo. Jag jobbat bara med riktig hardcore på den tiden, när vi pratade i 1998 och 1999. Hardcore senior
arkitekter ned i nitty-gritty details. Så det första jag fick lära mig var okej, du är tvungen till att lära allt om nätverk. Och jag hade ju ingen... Jag tänkte, herregud, jag kan ju ingenting om det. Vad är det överhuvudtaget? Jag visste ju inte det. Men jag tänkte så här, ja, men jag har ju gått på universitetet så jag kan ju läsa. Så jag satte mig in i alla möjliga saker och kurs gick jag på. Och så fick jag ansvaret för att ringa då deras kundbas. Och jag, min första uppgift var att jag skulle ringa varenda kund. Jag skulle ställa 3 specifika frågor. Och jag skulle då ha koll på vilken typ av brandvägg de hade. Mm. Och då tänkte jag, jag följer ju det här slaviskt. När du kommer rakt ut från universitetet så är det superenkelt. För du följer ju allt slaviskt. Jag gjorde ju det. Och det som var väldigt roligt då, så varje gång jag ringde de här kunderna, stora kunder som små kunder, så började de att prata på. Och då insåg jag att det här var ju superintressant det här med säkerhet. För att jag kan ställa mer frågor och så får jag ända mer information. Så jag lagde ju som en liten... du vet, som en liten bio på varenda kund. Det här har kunden, de har inte bara det här på brandväggen, de har följande problem, de har andra produkter, de har tjänster, de har X, Y, Z. Och det hade ju inte hänt för det här lilla bolaget tidigare. Och det var så jag kom in, och det var så jag började med säkerhet. Och efter det så har jag aldrig gått därifrån. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Men det måste ha varit tufft på den tiden, för jag och Erik brukar prata mycket om det. Liksom, tidigt i IT-branschen där, runt 2000-talet, då var det ju mycket teknik liksom, och kunde man inte tekniken så var man inte riktigt accepterad liksom. Men det kändes som du kämpade på bra där för att liksom jobba in tekniken då. Alltså det fanns ju kanske lite grann just den mentaliteten där, men det var ganska mycket en skiljelinje mellan de som sålde och de som gjorde grejerna, men idag det smälter väl ihop en del, gör inte det? Ja, men jag tänkte på den frågan då liksom. Ja, det kändes som du fick kämpa lite då för att komma in i teknikvärlden, eller? Nej, jag fick inte kämpa. Det var inte, jag är inte enig i det ni säger. Nej, okay. Jag fick inte kämpa. Men däremot så hade jag det bolaget jag jobbade för, och han som jag hade som chef, han var oerhört bra. För jag lärde mig extremt mycket grundläggande. Så allt ifrån nätverk, nätverkssäkerhet, antivirus, anti-malware, allt möjligt ned på 90-gritty detaljnivå, det satte jag mig in i. Och det gör ju att idag, så många år senare, så har jag en kunskap med mig som jag inte hade haft om jag hade bara, men om jag hade varit en säljare utan att jag har kunskap om det grundläggande inför security. Och det har jag haft med mig i alla de olika jobb jag har haft. Och jag har ett intresse av teknik, men det jag önskar är ju att vara en brygge däremellan. Mm, just det. Och det ser jag jag har inte kämpat, för att jag tycker att det är kul. Ja. Får jag ställa en fråga bara? Alla som har varit med lite grann i branschen ett tag. Man brukar ju säga att det finns en nivå på hur bra hackarna är, och det finns en nivå på hur bra som vi som skyddar är. Någonstans på 90-talet så började den där bli negativ. Det vill säga hackarna var bättre på hacka än vi var att skydda. När skulle du säga att det hände? Din personliga upplevelse? Det hände 99 år 2000. Då instod vi redan då, och då sa vi precis samma som alla säger idag. Vi ligger efter, det tar 252 dagar att upptäcka en attack och så vidare och så vidare. Det sa vi då också. Och redan då så insåg vi att vi ligger efter alla som är på fel sida av linjen. Ja, det där ska vi landa i lite nu, att just Sverige halkat efter lite och jämför det lite mot Norge. För du har väl lite, om jag förstått det rätt, så du bor i Norge då, men är mycket i Sverige eller tvärtom? Eller hur hänger det ihop då, din relation? Det är tvärtom. Ja, du bor i Sverige. Min relation, jag bor i Sverige, är norsk. Ja, då förstår jag. Ja, bra. Då har vi landat i det, precis. Och det är det vi ska kolla lite nu, varför har Sverige halkat efter då? Men först så tycker jag vi landar lite och pratar om X-Force då. För det var nämligen så att IBM släppte ju nyligen här X-Force Threat Intelligence. Men först då, vad innebär begreppet Threat Intelligence? För oss, för det vill jag precisera
Det är ett stort begrepp. För IBM så är threat intelligence all information som vi samlar från många olika källor som vi kan då skapa intelligens av och som vi också nu kan automatisera. Det är det vi, det innebär begreppet threat intelligence. Och threat intelligence informationen, den kan användas för att analysera olika delar, antingen som, som ni kanske har läst i rapporten. Det kan analysera olika branscher eller olika industrier. Vi kan analysera olika hackergrupper. Vi kan analysera beteende ut hos våra kunder så vi kan se att okej, okay, det sättet våra kunder nu förflyttar sig i, inom den digitala revolutionen. Vad innebär det med all information vi har samlat på oss och vi samlar på oss? För det är det handlar om. Att använda den informationen och utnyttja den som möjligt. Mycket som möjligt. Mm. Just det, för det är väl ändå påpeka när man talar om threat intelligence, det är ju ett nytt fint ord, men jag tror att det ibland missar man att intelligence i det här fallet talar ju om underrättelser, det handlar om att veta om hoten, eller hur? Precis, det handlar om att förstå att det kan komma ett hot. Du vet ju, för intelligence och underrättelse, det är ju på samma sätt som man gör och har alltid gjort och fortsätter att göra. Att vi måste ha information för att vi ska göra något med det. Alltså att vi ska bemöta ett hot. Och ett hot kan ju komma från väldigt många olika delar. Och det är det intelligence eller efterrättning är. Vi måste ha en förståelse av våra hot. Mm. Och vad är det som är bakom och hur beter de sig? Ja, jag tycker det är en väldigt intressant rapport. Vi lägger upp länken i vårt avsnitt här så kan de som är nyfikna klicka på den. För den finns ju publik att läsa helt enkelt. Men en sak som kanske inte är så förvånande men som står här, men det är att ransomware fortfarande toppar som attackmetod. Varför tror du att egentligen ransomware-attacker ökar år efter år fortfarande? Ja, det är ju för det är ett smart sätt att hålla upp en organisation, alltså stoppa upp en organisation och ta till sig pengar eller i form av bitcoins eller vad man önskar. Så man finner den svagaste organisationen, man klarar att göra research innan och ser vad är den svagaste länken. Man sätter igång ett ransomware-attack, man klarar att hålla organisationen då under ransom och så får man betalt för det. Mm. Såklart är ju det, allt är ju, det handlar ju om det kommersiella i den här typ av attack och det är kommersiellt. Och då vill man gå på de organisationer som har en chans som man vet att ja, men det här är en stor chans att de kan i alla fall betala mig. Och som vi har sett den sista tiden i 2022 i år så har det ju varit mycket diskussioner om ska man betala eller ska man inte betala, men ransomware är ju inte, det är ju inte nytt av 2022. Nej. Så att vi alla vet ju det. Ja, precis, men det är det som är så himla skrämmande när man läser rapporten, att det ökar, för jag tycker liksom ransomware har funnits här ett tag, vi vet att det är ett jättestort hot, men att det fortsätter öka, det är... Ja, eller hur? Ja, det är märkligt. Nej, jag tycker inte det. Alltså grejen är, det är en gåva som fortsätter att ge. Jag menar, först kunde du ta dig in och kräva pengar för att folk får tillbaka sitt data, sen kan du ta en kopia på det och du kan hålla på i all evighet och bara säga nu behöver du betala igen, kompis. Mm. Jag menar, det är den perfekta attacken på många sätt. Det är ju en dålig sak, men ändå. Ja, men precis det här du säger, att hur de tar sig in, och det står också i rapporten att phishing är metoden för att ta sig in, att göra den här initiala attacken. Och i den här rapporten så står det att man försöker oftast härma tre bolag, tech-giganterna då, Microsoft, Google eller Apple. Hur går det till egentligen? Hur det går till är ju för vi alla använder oss mer eller mindre. Det finns de som inte gör det. Men om vi tar oss som är i den allmänna, generella, normala världen, så använder vi oss ofta av Microsoft, Google, Apple i både mobiltelefoner eller datorer och så vidare. Och då blir ju det en svag länk. Och vi litar ju på alla tre och det ska vi ju absolut göra.
Men de blir ju utnyttjade för att vi litar på dem. Och när vi då tänker oss, ja men det här är ju Apple, det Apple gör och säger är rätt. Och då överser vi phishing, vi överser att det här kanske inte kommer från Apple eller Google eller Microsoft. Vi bara tänker att ja, men det stämmer nog för det är från en av de tre. Så det här är ju naturlig, jag kallar det social engineering. Vi är naiva generellt sett. Vi tar det lite för givet. Vi har kanske inte tid. Det går snabbt. Och så klickar vi på någonting som vi inte visste vad det var. I Microsoft tillfälle, som vi alla vet, så har det ju varit jättemycket där man ringer. Och man ringer utvalda personer. Och ofta är ju det äldre, tyvärr. Mm. Och äldre har kanske inte samma förståelse för vår värld som vi lever i. Men de unga idag har ju mycket mer högre förståelse, men där är det mycket friare. Ja, men det gör väl ingenting om jag lämnar ut mina koder eller jag delar och så vidare. Så det är ju en stor kulturfråga i allt det här också. Vi vill ju lita på andra. Mm. Men vi är nog ofta vill jag påstå allt för naiva. Ja. Allt för naiva när det kommer till den här metoden. Ja, just det. Ja, alltså jag tänker inte bara naiva. Du sa någonting bra där. Hastigheten. Du har bråttom. Mm. Och särskilt på mobilen är det alltid bråttom. Det är där de flesta genomslagen sker, har vi märkt. Och det är det att det poppar upp någon mail och så klickar du på någon länk. Du är mer vaksam när du sitter vid en laptop eller en stationär dator, va? Och sen skulle jag bara säga det stora problemet. Autentisering funkar inte. Nej. Du vet inte vem du pratar med. Nej, precis. En annan sak som jag fastnade lite för, det är, återigen i rapporten då, är ju sårbarheter i leverantörsleden eller supply chain vulnerability, tror jag heter. Vad är det för någonting? Ja, men det är ju, om du tänker dig en organisation eller ett bolag, så jobbar man med olika leverantörer för att man ska antingen utveckla ett produkt eller att man ska kunna leverera en del till ett produkt, och man ska sätta ihop det på, om det är en fabrik till exempel, eller om vi tar en leveranskedja, du levererar mat från ett centrallager, det går då ut till mig som konsument i Stockholm, så ska den leveransen komma fram till mig, och i den delen från det centrallagret så är det många händer däremellan som flyttar allt vad jag ska ha och lägger det i min kasse, och så ska det packas ihop och så ska det komma till mig. Det är ju leverantörsleden. Och du kan tänka dig, om vi tänker oss då säkerhet och cybersäkerhet, hur långt sträcker sig organisationens förståelse för hur säker är då nästa led? Kan jag lita på det de gör? Kan jag lita på vad de gör egentligen från början? Och vi såg ju det också i Colonial Pipeline Supply Chain Attack, vad som hände i USA. Då stoppade det upp. Till slut var det väldigt svårt att få bensin ett litet tag. Och det påverkar, det är då leverantörskedjan som har blivit påverkat. Man har gått in, man har attackerat det. Det stoppar upp och så blir jag drabbad i slutändan, antingen om jag är en organisation, ett bolag eller om jag är en konsument. Mm, just det, okej. Okay. Så vad kan man göra åt det då egentligen? Det är ju varje organisation eller bolag har ett ansvar för att sätta krav på både fysisk säkerhet och cybersäkerhet och se över hela leverantörsleden. Nu ska också det här sägas att det här är relativt, det är inte nytt, men det är ganska nytt. Mm. Och det är ju ett svagt led, så alla svaga led som man finner, det är ju det som blir attackerad först. Och så ser man till att innanför specifika då, industrier som har supply chain, hur ska vi säkra upp det? Och så har man kanske inte tänkt att det är ingen som kommer att attackera oss där, för det är inte attraktivt. Men visst är det attraktivt när man kan påverka, inte bara utifrån en kommersiell vinning, men man kan också påverka ideologisk eller politisk, eller hur man än önskar att påverka det budskapet man då vill ge. Så bolaget, organisationen i slutändan, är ansvarig för att se till att hela leverantörskedjan har och upprätthåller den säkerhetsstandarden enligt om det finns krav,
enligt de kraven, de reglerna som är där, och man måste ha såklart kontroll på det. Ja. Och det har vi ju då sett att det, så är det inte i dagsläget. Jag ser inte att det är enkelt, men jag vet att det är det inte. Men det är ett område som kanske har inte blivit översett, men eller alltså att man inte har kanske inkluderat det i helhetstänkande, och så tänker man, ja men än så länge vi gör inte så mycket med det, men nu måste man göra något med det. Och specifikt hvis det handlar om industriell IT, så är ju ofta det här IT som man inte vill göra någonting med, alltså man vill inte ändra någonting med det, och då måste man ju förstå att hur säker man då upp industriell IT om man inte vill göra ändringar, för det är så pass det har för exempel stora kostnader hvis det står nede och så vidare och så vidare, alltså öppettiden försvinner. Så det är ett väldigt stort område, och det som är med det här området är att det påverkar oss som ett samhälle nästan omedelbart om någonting skulle ske med det. Mm, just det. Men finns inte någon god sida av det här då? Ja, men om du tänker på Encrochat, ECC, den där skumma mobilen som man kunde tala anonymt och hemligt på. Men som på grund av att den levererades med skadlig kod som faktiskt myndigheterna, jag vet inte om det var USA eller Interpol, hade lagt in där. Ja, då kunde de avslöja en massa brottsliga nätverk. Det är också en supply side attack. Det är en annan sida av det. Ja, jag tycker du är inne på ett bra spår. Allt är inte negativt, det är också positivt, och då är vi tillbaka till hur ska vi, inte vi på IBM, men andra kanske offentliga verksamheter, hur ska de kunna då göra det här till någonting positivt? Jag tror det viktigaste är att det här kommer ut till alla, att man förstår både det positiva och det negativa med det. Mm. Ja, svårt kanske, men ja, det får man jobba med. Men jo, jag tänkte byta ämne nu. Nu pratar vi Sveriges cyberförsvar här. Ja. Du, jag såg ett reportage i dig på Nyhetsmorgon från Kista i Stockholm. Det var en sån här X-Force-buss, och det var syftet att utbilda svenska myndigheter. Varför behövs det? Det är, nu är det kanske ett litet tag sedan, men det är ingen tvil om att det behövs, att man behöver att förstå hur man förbereder sig på en cyberattack. Hur man förbereder sig alltså innan det faktiskt brinner, innan att det är kris. Och det var det vi gjorde just då. Och förstå egentligen hur dålig en själv är på att vara förberedd för det som är, vi inte vet vad är. Det är därför det behövs. Och när vi gjorde det, då får alla en aha, en riktig aha-upplevelse, och inser att aha, så cyberattack, det är det här som händer under ett cyberattack. Jag hade ingen aning om, för det är det jag trodde, att det bara var IT och teknisk. Och nej, det är absolut inte. Tillbaka till era första frågor. Men nej, cyber security är inte bara IT och teknisk. Och det är viktigt att förstå helheten och hur en cyberattack påverkar hela organisationen eller ett helt samhälle. Okej, men om det är någonting man ska förbereda sig på, liksom, vad är det första steget man ska ta då för att förbereda sig åtminstone lite? Ja, men tänk dig, om jag kan göra en jämförelse. Mm. Jag ska ut och vandra i fjället. Antingen så går jag ut med en liten grupp personer och vandrar i fjället eller i bergen. Jag ska bort i 3 dagar. Vi planerar ingenting, vi tar allt lite som det kommer, och ja, vädret är antingen bra eller dålig eller så. Det kan ju gå fryktligt galt, men det kan ju också gå bra. Men vi förbereder ingenting. Men om vi sätter oss ned innan och planerar och säger att okej, ja, vi går över här och här är det brant och här är det kanske en sjö som vi måste gå runt, och då tar det mycket fler timmar, och man planlägger och gör så. Då har vi ju
Då har vi någonting att förhålla oss till om det skulle bli kris. Om någon skulle bryta armen eller benet eller vad som än händer. Så då har vi, vet vi vart vi är. Vi kan säga till, vi vet vad vi ska göra. Och det är precis det här det handlar om. Att det finns en grupp som är ytterst ansvarig för när det ser en ett cyberangrepp. De testar och provar hur gruppen mår, trycker på gruppen så ofta som möjligt för att den dagen det blir attackerat en cyberattack så har de redan sina hållpunkter för vad var och en person ska göra. De vet vad de ska göra och det går oerhört snabbt och de kan kommunicera med omvärlden så snabbt som möjligt och säga att ja, det är kris, men vi vet vad vi ska göra så att vi hoppas att vi snart kan få kontroll på vår kris. Det är det det är. Och det är jätteviktigt. Mm. Extremt viktigt. Just det. Jag sätter också jämför det svenska arbetet med det norska. Du säger att svenska har halkat efter lite. Kan du berätta om det? Nej, nu snackar du bara. Det är bara för att du är norr. Nej, Erik, vi är sämre. Berätta nu. Ja, jag kunde önska att jag kunde säga att det var för att jag är norrman och så. Men kanske det ligger lite i det. Men tyvärr så är det så. Sverige är inte utsatt för mindre hot än vad Norge är utsatt för som nation. Norge upprättade National säkerhetsmyndighet i år 2003. Det är ganska många år sedan. 2003. Sveriges nationella säkerhetsmyndighet, den tror jag inte finns. Vi vet att det är flera myndigheter som ska gå ihop och skapa ett cyber defense center. Det jag säger är inte att några myndigheter i Sverige är dåliga på något sätt. Problemet är bara att man ligger efter, men cyberhotet mot Sverige, det har däremot ökat. Och då är ju frågan, vad är det som ska till för att det ska hända någonting snabbt? För låt oss säga att Sverige blir utsatt för ett riktigt svårt cyberattack som nation imorgon. Vad händer då? Ja. Du frågar nog folk som inte riktigt jobbar med just den precis, biten. Nej, precis. Det blir väl säkert en... vi har ju liksom beredskapsmyndigheter och allt möjligt, men det finns ju inte någon samlad myndighet för just cyberförsvar. Det finns det väl inte? Nej. Det finns en kvinna som är ansvarig för det Cyber Defense Center som ska komma på plats, men det är inte på plats än. Ja, det är så... Men finns det någon särskild händelse i Norge som har gjort att de har blivit bättre på oss? Liksom, är det så att de liksom, när de startade här 2003, varför gjorde man det? Man gjorde det på grund av man såg en ändring i attackmönstret, alltså cyberattackmönstret. Man såg att man blev utsatt för mer och mer cyberattacker och man tog det då seriöst då. Och så är ju kanske Norge en särställning fördi man har bolag med, som då, det handlar om olje. Och olje är ju då supply chain och supply chain det kan fort drabba en nation om någonting skulle hända där. Så man tar det som ett exempel. Och det är ju en pådrivande faktor till att man tänker det här måste... Det måste vi då ha en myndighet för. I 2003 så etablerade de ett system för att de kunde sända varningar för koordinerade och allvarliga cyberangrepp till exempel till alla organisationer, inte bara offentliga verksamheter men till alla organisationer i Norge. Och du som jobbar på IBM då, ni är förstås kunder både Sverige och Norge. Ser du någonting generellt som vårt kära grannland organisationer gör bättre då? Nej, men det är ingen skillnad, förstår du. Det är samma sak. Så naiviteten, hur man säkrar sig som ett bolag och en organisation mellan Sverige och Norge, det är samma. Det har inte blivit bättre. Att man som organisation skyddar sig på ett annat sätt eller bättre i Norge än i Sverige, så är det inte. Det är bara att man är mer medveten om att det finns en myndighet som kan hjälpa om det skulle bli och man får information i ett väldigt, väldigt tidigt skede. Mm.
Jaha, ja, det här sticker ju lite i ögonen naturligtvis. Men vad behöver Sverige göra? Behöver vi få upp en sån cybermyndighet då? Eller? Ja, ni är på väg, eller Sverige är på väg till att få upp det. Så det kommer ju förhoppningsvis så fort som möjligt. Och så tycker jag nu, om jag ser vad vi läser i media i 2022, så har ju cybersäkerhet kommit på agendan mer och mer. Fortfarande så är det ju, det man pratar om är ju väldigt tekniskt, och då försvinner ju allmänheten. Så fort det går att förklara cyberangrepp och cybersäkerhet för vanliga personer, då kommer alla vanliga också till förstå det, och det gäller ju samtliga också politiker. Då kan man ta man in det med i sin tankegång. Så det behövs ju att lyfta cybersäkerhet också ut av tekniken i Sverige, för att alla ska förstå att det är ett reellt hot. Och vad kan vi göra med det? Där sa du ju någonting. Att få folk att förstå att det är ett reellt hot. Egentligen så handlar det om att bygga både lite rädsla för cybersäkerhetsangrepp, men också intresse, tycker du inte? Absolut intresse, och speciellt bland skola. Alltså om vi tänker oss barnskola, högstadiet. För det är ju ett jättekult område. Du kan ju göra hur många roliga saker, och förstår man det området så blir man kanske medveten per automatik. Och då tänker man, ja, men jag måste ta hand om mina grejer. Jag måste vara lite mer medveten i mitt dagliga liv. Och det gör ju att ju fort vi bara blir lite mer medvetna, då är det svårare för attackare att göra någonting, och då blir det inte så intressant längre. Så det intresse är, det, du är helt rakt på. Mm. Bra, Erik. Jag tänkte vi lämnar den här lilla Sverige-Norge-fejden här. Och jag tänkte liksom, en annan intressant sak som du har beskrivit, som också ser i X-Force-rapporten, att det händer ganska mycket. Och för ett år sedan läste jag en intervju där du beskrev att en attackerare gick mot sjukvården som en följd mot pandemin. Hur tror du det utvecklar sig? Orsaken till vad jag sa då var ju att det, vi är tillbaka till det jag har nämnt tidigare, den svaga länken. Där var ju det en svag länk. Mm. Vi fokuserar inte, vi har inte tid till att fokusera på cyberattack. Varför ska jag ha med mig det när jag håller på? Mm. Hur jag tror det utvecklar sig, jag har svårt att svara på det, för jag kan inte spå i framtiden. Men jag tror att varje gång det händer saker som tar stor uppmärksamhet, då har vi en tendens att mister ju fokus. Vi fokuserar på om det är pandemi eller vad den är, där det är det vi fokuserar på. Mm. Då blir vi per automatik attraherade av det, och så glömmer vi kanske, okej, det finns saker då, eller andra hackare som kan utnyttja det här till sin fördel. Det tänker inte vi på då, för det, då är det själva saken i sig som är mycket viktigare. Så jag tror att det här kommer bara till att fortsätta. Man finner alltid en svag länk någonstans oavsett. Och ju större den svaga länken är, ju mer attraktiv är den för organisationer som då hackar och vill få ut sitt budskap eller tjäna pengar på det. Just det. Så man kan ju tänka sig att det pågår en slags energikris nu. Det ska inte vara omöjligt om hackare utnyttjar det på något sätt då. Nej, jag har tänkt lite grann på samma sätt. Kanske inte bara energikris, utan det kan vara svårt att få tag i nya delar. Alltså du vet, med chipkrisen och alla de här grejerna. Alla de här grejerna gör ju att hackare kan få helt nya möjligheter. Mm. Precis, det är fantastiskt stora möjligheter, vill jag påstå, just nu. Ja, det är det som du är inne på, det med svaga länken. Så fort det är någonting så hänger hackarna på naturligtvis då. Ja, men de är opportunister liksom, eller hur? De är som gamar, de svävar där och cirklar över någonting som ser lite svagt ut, och sen gör de en störtdykning. Mm. Ja, men vi har ju gått in i ett nytt osäkert geopolitiskt läge nu ju. Hur tror du det kommer... Jag tror cybersäkerheten kommer påverkas av det. Den har ju redan påverkats. Och det
det vi ser är att det ökar, antal attacker ökar. Kanske inte, vi ser kanske inte det ute i offentlighet, men antal attacker ökar hela tiden. Men däremot det vi inte har sett är de här stora attackerna som drar till sig all uppmärksamhet. Och om ni kollar på sådana tidslinjer över cyberattacker så kan ni ju se att just nu så har det ju inte egentligen hänt några stora cyberattacker. Men om man då ser trenden över jättemånga år så kommer det ju alltid någonting som är väldigt, väldigt stort. Mm. Nu är det många, det är mycket som händer. Vi vet att alla länder blir utsatt. Och specifikt om du gör eller har gjort affärer eller har någon form för anknytning, om det är till Ryssland, så är det också svårt. Men alla de här organisationerna har ju också gjort åtgärder för det såklart, men att cybersäkerhetsläge eller att cyberattacker pågår, det gör det nå konstant, men det är inte så att det har blivit några stort än. Nej, i alla fall inte på tag, men jag tänker de här små, det är som att djuret är ofta mindre än den långa svansen, alltså tillräckligt många sådana små attacker, och det kanske är värre än en riktigt stor. Du är helt rätt. Jag är helt enig i det du säger. Det betyder ju att man måste ju vara alert hela tiden. Du kan inte på något sätt stänga av eller ta det lite lugnare. Det betyder att man måste vara vaksam. Man måste förstå, oj, var tar jag mina gap i min organisation, i mitt nätverk? Har jag koll på det eller har jag inte koll på det? Och måste kontinuerligt jobba med det här varenda dag. Och hvis vi tar alla bolag och organisationer som är i Sverige, så har vi har de stora som ofta är väl förberett och har bra säkerhet. Men vi har ju så oerhört många andra som är den stora massan, och där det är inte på samma nivå. De tänker kanske inte en gång tanken. Och då är det jättesvårt om du är ett litet bolag och du blir drabbad en gång och så kommer det igen och igen och igen. Och då kanske till och med att du blir satt i konkurs bara på grund av det här. Mm. Det är ganska allvarlig läge. Ja, det är ju svårt för små organisationer att kanske satsa på säkerhet också. Ja, du har inte resurserna, du har inte de ekonomiska musklerna, men frågan är, du kanske inte har så mycket värdefull data att skydda heller. Det måste vara någon form av jämvikt där. Om du har väldigt dyrbara saker och ting så måste skyddet vara därefter, eller hur? Ja, eller du ska i alla fall veta, vad är det som gör att jag som bolag är intressant för en hackergrupp? Och det betyder nödvändigtvis inte att du ska ha värdefull data, men det kan vara att du gör någonting för någon annan. Vi är tillbaka till supply chain, så att du kan vara en leverantör till ett annat viktigt bolag. Men om man slår ut dig som leverantör så påverkas ju det här stora bolaget mycket, mycket mer. Så då betyder det att du som bolag, även om du är lite, är jättevärdefull. Ja, så då skulle man ju nästan kunna få det ungefär som att de attackerar en partner, ett partnerföretag eller någonting, och tar sig in den vägen. Det är också en känslig punkt. Ja, men vad bra, vad intressant samtal. Vi ska börja avrunda nu. Men jag tänkte som en avslutande fråga, är det någonting speciellt som du ser fram emot nu som du ska göra? Idag så ska jag på min son ska ta studenten, så jag ser jättemycket fram emot till det, så det ska bli fantastiskt. Så om några timmar så då blir det fullt party. Om jag tänker mig inom mitt arbetsliv, så som jag sa, jag kom precis hem från Bryssel just nu, och det är mycket, mycket spännande som är på gång när det gäller cybersäkerhet inom EU och sådana saker. Så att, jag har mycket på min agenda och det är fantastiskt intressant. Ja, det är bra. Och där är ju en fördel att du bor i Sverige. Kanske inte cyberförsvarsmässigt då, men när det gäller studenten. För att det blir väldigt dyrt, vet jag, de som tar studenten i Norge. För de ska ju köpa bussar och grejer, ungdomarna.
Precis. Ja. Precis. Ja. Så då, men det låter härligt i alla fall då. Då får du njuta av det. Så tack jättemycket, Kaja Narum, för att du var med i IT-säkerhetspodden. Ja, tack så mycket. IT-säkerhetspodden sponsras av Nordlo, din nordiska IT- och digitaliseringspartner. Med strategisk rådgivning, ett nära samarbete och med ansvarsfull och innovativ teknik hjälper vi våra kunder att driva digitaliseringen framåt. Läs mer på nordlo.com.